och när hemmapubliken dessutom fick stifta bekantskap med en ny målskytt. Samuel Ayorinde skulle ersätta sjuke Andreas Andersson i AIK. I den tredje minuten presenterade han sig genom att göra 1-0. Ayorinde fyllde 28 idag, det firar han med sitt första allsvenska mål. Samuel Ayorinde har gjort flera inhopp i AIK, men idag var första matchen från start. Han var nära att bli tvåmålsskytt i slutet av första halvlek, men Fredrik Sundfors räddade. I andra halvlek kom så Sundsvalls kvittering. Öyvind Svenning hade svårt att få ordning på fötterna, men lyckades få bollen förbi Daniel Andersson. I den 90:e minuten kunde så Stefan Ishizaki avgöra matchen efter att Mats Rubart blivit fälld i straffområdet. Sundfors bara nära att rädda straffen. AIK vann med 2-1. Tennis nu. I fjol blev arrangören av